Oj, oj, oj! Maskar, helikoptrar och flygplan tränger sig in i min näsa! Alltså, igår var jag på Skavsta flygplats och jag har fått lite parasiter i näsan. Bland annat så var det en Boeing 747 som kröp in i min näsa. Och det är flygplan i min näsa. Och jag har försökt snita ut den. Men det kommer bara ut avgaser från jetmotorer. Och det börjar kräla maskar på insidan av min näsa. Dagmaskar och andra parasiter.